Jag hatar att lägga tillbaka rullen. Jag fucking hatar det. Men ha kavaj. Alltså det ser jätteslampigt ut när jag bara sitter såhär, va? Hov, hov. Det ser mer classy ut med morgonen, va? Utan. Med. Utan. Med. Nej. Hej hej allihopa. Ny video igen. Oh yes. Först och främst vill jag säga tack till 1000 premiumenanter. Jag trodde inte att jag skulle få några. Så tack så jättemycket för 1000 premiumenanter. Idag tänkte jag göra en video där jag berättar 5 saker som jag ångrar att jag köpte. Och 5 saker som jag är nöjd med att jag köpte eller typ som jag älskar. Vi börjar med det jag ångrar att jag köpte. Det är den här lilla filuren. Jag vet, den är skitsnygg. Alltså verkligen. To die for. Alltså seriöst. Men när jag köpte denna så beställde jag en storlek mindre än vad jag hade. För att det fanns inte min storlek. Men precis när jag skulle beställa så sa de att den var slut i den storleken. Men istället för att jag skulle ångra köpet så tryckte jag att jag ville ha den andra storleken. Och det var typ... Ja, vad fan är den här kupan liksom i min hand? Det är inget fel med små bröst eller någonting, men... Den passar verkligen inte mig. Så jag ångrar att jag köpte den. Och även om den hade passat mig, jag tror också att jag hade ångrat det för att... Även fast den är skitsnygg... Så... Vad ska man ha en sån till? Helt ärligt. Men den är skitsnygg, men den passar inte. Så därför ångrar jag att jag köpte den. Nästa sak jag ångrar att jag köpt är den här... ögonbrynspennan, trodde jag, men det står eyeliner på den. Och jag märkte ju det efter jag hade köpt den, för det var ingen sån borste man brukar få det på H&M. Jag tog en väldigt mörk färg, så den, jag överdriver faktiskt inte nu, den blev svart på min ögonbryn. Svart, okej? Okay? För att säga förlåt för mina hemska naglar. Alltså jag brukar ha såna här påbyggda gelénaglar, och när man har börjat att vänja sig med det, då hatar man verkligen sina vanliga naglar. Så att, sorry, jag tycker de är fett ofräscha. Tredje saken jag ångrar att jag köpt är den här tröjan. Den är en vit hoodie. Alltså, den är jättemysig. Det är den, kolla. Men öppna dig då. Så, den är typ så överallt förutom i armarna. Och den är jättemysig. Men anledningen till att jag köpte den var ju bara för att dessa söta öronen på kapuchongen. Och ja, jag säger kapuchong, jag vet inte varför. Jag vet att det är ett jättefult ord. Men alltså luva låter också jättefult. Därför säger jag kapuchong. Alltså jag köpte den bara för kapuchongen. Och det var bara så jag tog snabbt för jag tyckte den var jättesöt. Men helt ärligt behöver jag ingen vit jävla hoodie. Och den är, alltså den är så varm. Den är jättemysig att ha hemma. Jag såg som en vit isbjörn. Nu har den på mig. Så att, nej jag ångrar den lite att jag köpte den faktiskt. Den är köpt på New Yorker ifall ni vill ha den. Den fanns i massa andra färger så jag vet inte varför jag tog just vit. För att jag gillar egentligen inte vit på hoodies. Nästa sak jag ångrar att jag köpt är den här. Då kanske ni undrar, vad fan är det där? Det är en svampmössa. Den kostar 40 kronor på Ikea, tror jag. Alltså, den var kul för stunden att springa runt med där i Malmö. Men, alltså, seriöst. Det är ingenting jag behöver egentligen. Okej, visst 40 spänn, vem fan bryr sig, men... Nästa sak jag ångrar jag att jag köpt. Det är denna då. Den jag ångrar jag ganska mycket att jag köpt. Den köpte jag på Ikea för typ 250 spänn, tror jag. Alltså den är jättefin och så. Men vad fan ska jag med den till? Alltså egentligen, vad tänkte jag med när jag köpte den? Alltså, men den är jättefin, den lyser, ska vi säga. Oj, vilket mysigt ljus det blev. Det var ju lampknappen. Where are you baby? How cute. Skitsöt. But no. Så nu till de sakerna jag älskar, eller är typ nöjd att jag köpte. Då börjar vi med denna. God, I love it. Det är Absolut Torr. Då kanske ni undrar, vad fan är Absolut Torr? Nej, men det är en sån här... en grej man tar under armhålorna. Alltså typ, när man är helt torr. Man måste vara helt torr när man tar den. Så tar man den på kvällen innan man går och lägger sig. Sen när man vaknar så duschar man. Och sen kommer man vara typ helt torr där. Alltså du kommer inte löka eller någonting. Löka är svettas då. Och jag, alltså jag kan... dansa med
långärmad tröja. Alltså riktigt så här, gör mig riktigt varm. Och jag lökar inte så fort jag använder den. Så den är verkligen skitbra. Den är jättebra till er också som har kraftiga, alltså riktigt kraftiga svettningar. Så att ni typ inte kan gå med långärmad eller t-shirt i skolan. Den är jättebra och det håller i typ 7 dagar. Det är lite beroende på person till person liksom. Men ni ska inte raka er. Alltså vara nyrakade när ni tar den. För att det kommer svida så in i helvete. Jag menar det verkligen. Det kommer verkligen svida så in i helvete. Och alltså vissa kan bli riktigt röda och få lite så här utslag. Det fick jag i början. Men det gick bort sen. Men alltså det är ju värt att testa. Nästa sak som jag älskar är den här borsten. Det är kanske många som känner igen den. Den heter Tangler Teaser. Ni bara inte mobba min engelska för det är faktiskt inte okej. Alltså om jag nu uttalar detta rätt så är jag fan grym. Men skitsamma, jag suger på engelska. Och den här borsten är skitbra att borsta med om man har typ så här ömt hår. Alltså verkligen. För att den tar inte, alltså den borstar så att håret blir helt lent. Och den gör, alltså det gör verkligen inte ont. Man känner typ inte att man borstar. Den är jättebra för er som har ömt hår. Jag har ganska ömt hår men ibland vill jag ju ha hårdhänder och då tar jag en annan borst. Nästa sak jag älskar är ögonbrynskniven. Den här ögonbrynskniven har räddat mitt liv. Jag hatar att noppa ögonbrynen. Det gör så jävla ont så att jag börjar faktiskt gråta. Men den har räddat mitt liv. Den är grym. Du tar bara här, det behövs noppas liksom. På drar. Jag säger inte att du drar om lite nu. Nej, men jag ser ut som en idiot. Men du bara drar där du vill liksom få bort grejerna på olika håll och kanter och shit. Den kommer rädda ditt liv om du hatar att noppa ögonen. Jag skojar inte. Jag älskar den. So fucking much. Nästa sak jag älskar är den här. Det är Isadoras Flashing Volume Instant Effect Mascara. Flashing Volume Instant Effect Mascara. Och alltså helt ärligt, jag trodde inte den skulle vara bra. Jag har inte köpt den själv, men jag fick den, okej? Okay? It's so good. Alltså verkligen. Jag ska visa en bild på när jag inte har lösningfasa då. Och när jag har inget smink på ena ögat och sen har jag denna på mina vanliga fransar. Alltså dock så har jag väldigt, väldigt, väldigt korta ögonfransar. Så att du kanske inte ser någon skillnad på överfransarna. Men på underfransarna, alltså god. Jag använder denna till underfransarna. Eftersom att jag har lösningfransar. Men alltså, den, alltså det är min lifesaver. Jag skulle nog inte kunna tänka mig att vara utan den. Nästa sak jag älskar är H&M smink. Alltså jag har mer från H&M. Men alltså god, alltså ni förstår inte. Okej, alla vet att jag är typ värsta budgetmänniskan. Jag köper aldrig dyrt smink. Alltså H&M är det bästa för mig. Alltså det är det bästa som har hänt mig, verkligen. Alltså jag kan ju börja med denna. Den här paletten. Den paletten heter då Smoky. Och alltså, med denna paletten kan du göra världens finaste sminkning. Den här svarta, nej, det var spegelvänt. Den här svarta är så jävla pigmenterad. Kanske inte på mitt finger, men alltså, det är sjukt. Alltså, den är faktiskt jättebra. Och den kostar bara 50 spänn. Vet ni så bra det är, eller? Så den är jag väldigt, väldigt, väldigt nöjd med. Och den finns i andra färger också, typ så här rosa, nude och typ lite brun och sånt där. Så att jag rekommenderar den verkligen. Jag ska köpa den bruna också när mina andra bruna har tagit slut. Så att nästa är den här. Det är en ögonbrynsgelé. Nu är den ju fett äcklig för den är ju fylld med typ brun färg som jag har på mina ögonbryn. Men den är faktiskt jättebra. Alltså den håller ögonbrynen på plats. Och ja, jag rekommenderar den verkligen. Sen är dessa två produkterna. Det är ett puder och en blusher. Jag använder denna som bronzer. Det funkar jättebra fast den är lite skimrig. Pudret har jag i färgen Sandy. Och blushen har jag i färgen Bronze. Den är jättebra på att lägga bronzer här och vid näsan. Den blir lite för röd om man tar det här uppe. Men det funkar om man smetter ut det så ordentligt. Yes. Det var då allt för idag. Jag länkar produkterna nedan. De jag visade precis. Yes, men vi hörs i nästa video. Och tusen, tusen tack igen för 1000 prenumeranter. Hej då!